Är det norra Unnaryd vi är i nu? Ja. I församlingshemmet. Ja, vi hittade faktiskt nästan hit. Vi var 400 meter. Vi stannade här nere då vi undrade om vi hade kommit rätt. Men vi ringde någon och så kom vi hit. Ja, det här på högersidan är alltså min gode kusin Ted Sandstedt. Han kom från Bodafors. Ge honom en liten applåd. Det är så de spelar i Bodafors. Han på höger, vänsterkanten här, fast han är inte vänsterorienterad, vad du vet. Men han är en glad pensionär här. Ja. Men jag vet inte om vilken organisation han är med i, men han kan vi ta sen. Det kan vi ta sen. Finns det plats här kanske? Ja, det finns det säkerligen. Han heter Toje Josefsson från Karlskrona. En god applåd. Vi har med på ukulele. Han är lite bakom. Det vill säga han står bakom. Han är inte annars. Christ Åberg. Han bor i Äng utanför Nässjö. Ja. Hur många har varit i Äng utanför Nässjö? Ja, det ser du. Hur många? Ja, några stycken. Det var fint. När vi frågade i Haparanda var det ingen som hade varit där. Men det kanske hade sin anledning. Själv heter jag Nenne Lindberg. Alltså, det är jag som blir morfar då till Emilia, men till Emilias dotter Vera. De bor ju borta i Bottnaryd. Men jag bor i Åsida. Ja, då ska vi se vad vi börjar med. Ska vi börja med Sven Ingvars? Ja, tycker ni. Då gör vi det. Vi tar Lapplisa först och lite Sven Ingvars sen. Ni känner igen låten på direkten så hjälp oss gärna, men sitt gärna stilla då som ledaren sa här. I annat fall vill ni dansa för ni går ut på ängarna. Det går ju också. Okej, okay, kom det! Vid stilla havets lust fann mig själv som en gång. Mitt hjärta slog med lust. Snart med lust av